Ska vi här akkurat så kommer framför det. Tackar dig för som samlar er det att granskat ett år. Vi ber om att signa det till och herre och känner mig luttland i för att skulle be till hela i år fram. Vi ber om att signa det till och i Jesu namn, amen. Det som är att tacka fram med det är fjällabrätkan som vi vill be om. Och så som Bibeln finns i höjt så är det att han fyrre Jesus generellt om fjällabrätkan och det nästa är om bön. Det tillfälle som jag kommer att bruka det är alltså pastor en större sätt av bibeltimmar, det faktiskt 5 bibeltimmar. Här som jag kommer att ha den första, allt och hötte, om ser jag känner lärsvårna, det är generellt om fjällapraktikerna. Och så kommer jag leipa ner den här som heter en rättvis att utinna om sanna och falska antalighet. Han handlar om almosa, om fest och om bön. Annars är fjällapraktikerna kanske strukturerande upp på handamaten. Att du har det första här om hur allt tidigt ska vända övrigt och i ryddegods. Och så har du det nästa som handlar om Jesus för att ta som rättvisa. Och ser man också när vi rättvisa när jag förser den och säger att hvis det inte är nek bättre, nek mätare än det, så kommer det till in. Och så kommer han till er att ta om hvordan rättvisen blir utdelt och så får han att ta om hur hjärsta är och hur man går med sina skatter. Och det sista i fjällapraktiken är en sort appell. Här som att ta som att trånka porse och om att du kan stå över Kristus. Att han söver om han som byggde huset av sant och så gör. Så nu färdar vi till den första bibeltimman här. F5 här. Ja. Här. Allt och hötte. Det är mest ju allt överta. Allt och hötte. Att det kommer till lärsvännerna här. För allt och hötte. Överta att det som man förväntar sig. Och hvis du får läsa fjällapraktikerna. Det är det första versen här, från 8-16, och så ska jag ge några vers i kapitel 6 på Jösne. Vi läser det i öll nu. Så är jag 4 i hesar bibeln som jag gör. Kapitel 5. Ta i han och sa fölkje för han ena fjattle, och ta i han i setse kom lärsvänner hansara till hansara. Han leta upp munnen och lärde tar och säger: Säl är hinne fatak i anta, tu rujtje himmelrujtje ser tarra. Säl är de som syrtja, du de skulle vara trösta. Säl är hinne spekför, du de skulle arva görena. Säl är de som hunkra och tista etter rattvise, du de skulle vara mätta. Säl är hinne miskonsvamo, du de skulle finna miskon. Säl är hinne hjärtaröjna, du de skulle söka god. Säl är de som får fri och lä, du de skulle kallast bötengods. Säl är de som är ätsökt för rattvise skuld, då att rujtje himmelrujtje ser torra. Säl är tid tar de spotta tikkon, och sökja tikkon, og likva allt illt om tikkon för mina skuld. Glädjest och fäcknest, du löntäckare i stor i himle. Så la jag sökte dig av profeten vi var i 4 tikkon. Tider oss halt gärarinnar. Men misser salt i kraftsynna, hvordan skal det ta att det vara salt? Det dår inte långt utan att vara kastat ut och tracka ner av människan. Tider ljus hömsens, stäver och ständer av fjallet fjallestekje. Det tänder heller inte ljus och sätter det under käppemal, nej, under ljusastekan, så lyser det i ödlun husen. Och lät så is ljusstickare lysa människan så de kunde suttja gå och verkstickare och ära färgstickare som är i himlen. Så lever vi till kapitel 6 och läser från vers 6. Det knyts ju på den samma tankegängen. Be, så ska det kunna give. Løyte, så skal det finna. Bensje på, så skal det kunna lete upp. Du kvart han är bier fär och han är løytar finner, han är bänkar och på, hon skal vara lete upp. Eller kvart han med tickare mittlen som ger sin som en stein, tar han bir han och brei, eller som ger han orm, tar han bir han fisk. Vita nog tid, som önt och att jag var bötten tickare gåar gaver, hur så mycket mer skal ta inte färger tickare, som är i himlet, geva ta hem gåvar gaver som bi han. Allt som tid du vilja människor skulle göra tikkon, skulle tid ösen göra ta hemon. Du hetta loven och profetaner. Det är så imiska folk också som fjällapraktikerna. Och en tanke som är i mun hova, det är
det en sanger, en fastlandssanger som heter Ur ödel natten komma vinter. Då 18 tammar damer bäst. Hon får mitteln fjalla tintar. Här och jag har vinner flest. Och det är FR sitter och hoxar om att henne är västerrattna. Han är norra. Han kommer vinter ur färgen. Han hoxar om att det är här som är här. Det är en sanger i sangbörsene som säger Istrum bön. Så kallar han det hans heimlands luft så kär. Så man är väldigt höjt om London också. Är det kväll så får man minnas det friska luften i färgen. Det minns jag saknar jag också. Du kan också där du ständer upp i en fjäll i köve och så först då. Då man läser det här. Att det här är luft ur en lante. Att det här är vinter ur rujgods och jag rockvidigt lade mest till att alltså det är pur analys från så som folk vanliga huxa. Det är så jävla radikalt analys att det är liksom frisk luft ur en lante, ur en rujge. Hon kommer ur rujgods. Och då läser Matteus evangeliet så börjar vi ner att Jesus han får ut att predika. Rujge himmelrujges är kommit ner, väntar vi och tar emot evangeliet. Och så kommer först vi alla predikan här som man liksom förklarar grundarläge under rujgods. Man kan säga att det är som man manifest för rujgods. Och så hänga tingene samman i rujgods eller under räjegods. Och så att han så kommer en serie av underverk och kraftagerien här som han visar alltså krafterna i rujgods. Ta Jesus för att predika. Rujge himmelrujges är kommit ner. Da han gick här var det ju bara att det inte rujge himmelrujges. Så Bibeln talar inte om att det är vald satans och så är om himlen ligger i illa och så är. Så där Jesus kom ner och säger rujge himmelrujges är kommit ner så kunde sammanlocknas vi en inras. Man ska se om det sammanlocknade vi att vi en herrmauer blev kastad ner under öron världa bara det på Ponteräntan kastad ner i Berlin och en av de allierade ner i Götnar här. Jag kan gå ropa. Väldigt har allierade och är kommit ner, väntar vi. Så han har varit teaching och sätter fångsel på ena vägen. Han hade onkel blev släppt ner i öknen i is så. Alltså jag väldigt hade fria här när det kommer ner, väntar vi. På samma måte att Jesus predikar i rujge himmelrujge så kommer ner så kan så säga att det är en krux av bjöving. Här som Herren Jesus han visste i året och i verset så är det valt. Och vid ändan av fjällapredikningen så ständer det här att da Jesus var livet att tala, Jesus i år, var fallet ikke offer av lærer hans rant, han lærte det som en som valgte hei, og ikke som henne skriftlærde torra. Det er så her var en kraft i hans råren. Og det som vi løser er at han får vise noen lærersvar noen nedan i heian. Det var ikke i fjallapredikningen, men det var ikke på en fjallatopp. Det var jo oppe i heian. Her er så kupot lenti og tar av sitt jongstøys. Kanskje ikke en del. Og det er det at han settes av læretøy, det gjør det lærere. Han settes som en autoritetsfigurer og forteller til ham. Hvordan hanker rujtje Guds sammen? Hva mest til å gjøre seg under Guds reie? Og det ser man så at han sier at det er radikalt annerledes at du som folk vanlige hoksa. Da hender man kan si, han kritar opp meginreglene i rujtje himmelrujtjes, så genka på tvers av det som man annars vantar. Du sørst du i fjallapredikene noen helt ekstremt høye idealer. Men rammer vel året senigt. Det var man fra, hvis man navigerer sånn, senigt mest bort opp etter. Altså, du kan se hva solen og sender sånn øyla lagt til Lorvik, for rundt i fjallet, så den der som borster da. Og så i London og sånne, for her stender solen midt i høyre. Og da kommer så rammer visst, så sier man, hun stender i senigt. Det blir skjalt skattlet med en selvbrender. Det han får bort ner av nackarna. Jag ser idealen, moralska idealen. Man kan ha det forskjellige steder, högt uppåt. Men Herren Jesus, han lyfter det. Får upp i vått, upp i senet. Och så säger han att det ska vara fullkommen, så som färdigare i himlen är fullkommen. Så på den maten så är det, man har ju faktiskt säga fjällapredikande pen och fjällapredikande hotäkande. Och hans handlar ju så chockerande. Det är tingen som man säger här. Det här
han teker, man kallar det för själva prysannar. Det blir attitut, som man älskar, själva prysannar. Och det är en serie av egenlökon, som han säger, höjre höjme rujikos. En serie av maten av vere på, som blir gauver. Han prysar det, han säger det är gott. Det är så, han säger, själ är och vad betyder det? Alltså, omkring omsättningsständer happy är, lycklig är, gott så tar man, kan man sagt. Lise också, det betyder näka det samma som australsk slang. Good on you. Gott så tar man som, och så är formen alltid, gott så tar man som, och så kommer ett argument. Tog ät och ett land. Det är formen, det är akkurat på andra matarna. Gott så tar man som jag behäser egenläggarna, tog ät så. Gott så tar man. Jag läser mig till att en gammal valisisk omsättning säger så i hälsoväkost. Ljusor höjmor torra. Som så det är tonen och just när. Så jag säger här själva prysannar. Terstanta vi en spänne och i mitten det som och näka som skall vara. Så det är helt tydligt att alla tingen inte på hända maten akkurat nu. Men det skulle vara så. Och hur är det så? Hur kan han säga att det är? Jo, det är att det är konkurren i Rujikot som talar. Han säger, så lös, hänka, jag säger tingene samman. Och på den maten så kommunikerar det en öjliga stärska vän. En vän som bara blir till om man tror på det eviga liv. Man tror på Rujikots. Man tror att god är. Hvis man inte tror att god är, hvis man inte tror att han löner time som söker han, att han för att överstyra allt som gång för sin hem och nu, så gör det ånga mening. Jag minns jag läser vid sen också islamiska boken. Här höggar alltid i fjällabrätken. Det säger moraler in i Koranen är inte bättre. Han grubblar för vanliga folk. Samma luckna vi ändå munka moralen i fjällabrätken som slätt kan utföras i praxis. Här är det näka vi sån här att idealet ligger för uppe och i människans större kraft så klarar man släcka att klicka upp till att det är. Men tar så säger hem så gör det dock mer hampel som flest folk klarar. Men det är inte det som Jesus säger. Han säger, vi är fullkommen som färdigdekar och i himlen är fullkommen. Så kommer den första. Säl är inne fatak och i anta, du är att rujtje himmelrujtjes är torra. Man skulle tro att han säger övertalsnär. Ja? Man skulle tro att han säger säl är att det är rujko i anta. Men blev inte lite dikta att det antaliga. Ja, säl är till rujko i anta. Det skulle få till en ägg. Säl är till antaliga, eller också ta vägen. Man tror att säger också rätt. Och så säger han överst. Så säger han säl är till fatak i anta. Vad är det här fatak i anta? Ja, det är näka som kommer vid enkel och omvändning. Det är näka vid att sucha att att emotla det här som han säger så är det slett här. Det är fatak i anta. Det är näka vid som man ser på sig själva. Emotla honor, emotla god. Det är fatak i anta. Och i färgen har man har en konkurslöva. Man ordnar sig så snarare att du sitter pengar i en entitet, en parsafälla, och så gånger det här väl och i utskåp, men inte gånger, kommer till ett punkt, så får en giljotina in, hon höger höttja och parsafällan, därför konkurs, därför upplösning. Och så missar forskjelliga för pengar. Det ber också till som man inte har brukt det, så kan man föra personliga konkurs. Det är öjliga ringt. Så kan man faktiskt inte öja näka resten av livet och morgon eller utcenter. Man får personliga konkurs. Man har mist allt som man rått. Man ständer efter vid en skuld som så stor att man aldrig kan avbetala natt. Man får personliga konkurs. Jag har fatak i anta. Jag har alltid hemma mest att du är färna personliga och andaliga konkurs. Det är fatak i anta. Så inte på sig själva som att jag är personliga för en andaliga konkurs. Jag klarar aldrig att avkälta ta skuld som jag stand i under. Och så säger Jesus säl är det fatak i anta. Kvui? Tog rujtje himmelrujtjes historia. Det skulle släppa öja den största matrikeln som kan öjast. Rujtje himmelrujtjes, det största, det bästa som är till. Det skulle ta få. Jag minns det jag läser fjällabrätterna som smaddranger. Det var väldigt ofta ont i huxan att
att det är väldigt originalt och man lägger mest till det han ständer i kontrast vid Gamla testamentet. Det här är några vi att han säger ju först det har stått gamla har sagt och så säger han något helt annat. Det plötsligt huxa att det var också som att han motsäger då eller att han för vi är eller ett annat. Men tar det först att läsa den ner så först att lägga mest till att fjällabratkan och sån halt hon är en robust utläggning av Gamla testamentet. Jesus han har haft akkurat det som bibeln som vi har alltså inte det nya men det Gamla testamentet. Han kände sig verserna och när han talar så är det här som kommer ut i köknen annat ombearbeitat på en annan måte. Och så jag tänkte så kvar som är färdig i köknen så officiella pröjsanar så vi tar tillsipingar ur Gamla testamentet. Så är det här radikala tanken för exempel via säl är henne fatak i anta. Han är ju sin till i Gamla testamentet. Du läser Jesajas bok där i profeter om den här herran så han säger anti herrans i mig till han har sänt mig att bra fatak och glädje och han har sänt mig vid gröjning den torra som har sånt och brott i hjärsta. Det är akkurat samma tanke. Säler inne fatak i anta. Eller då det ständer ju säger 6 tror jag att men till händan ska vända eja mot till hin arma och till han gör sånt och brott han anta att han är självor för i året mun. Så jag tänker det är i Gamla testamentet akkurat på samma måte. Säl är det ju syrka till det nästa. Säl är det ju syrka till det skulle vara trösta. Man skulle tro han säger säl är det lockligt till det skulle vara lockligt. Det vill det vara han så fylslig maten har sagt det på. Ja, det kanske förklarar att det är inte ordentligt rätt att omsätta säl är bara ett lockligt. Säl är då gott jag tajmon som syrka till det skulle vara trösta. Det betyder väl inte att det är ringt att syrka. Vad är det gott jag tajmon? Det tog att ska bli bättre. Det tog att liv är inte bara det här. Därför är framöver och är ett ävet liv. Här som allt det som är ringt nu kan vara kompenserat i rysligt mat. Kvar är det som syrka. Det är det som kvar stöva är uthållande. Ja? Det som färger och någon lyingar som ser att det blir pura perplex och lamma i auto. Det är föräldrar som missar ett litet barn till dem. Så. Det blir fullständigt lamma i sin inre människa och som händer eller att han som missar en tjonarfälla eller och sorgen ständer vi upp i huvan alter och man missar sin föräldrar i huvan alter det är svårt. Man är ut för rinkon tinkon. Så säger han säl är det som syrka. Det är skulle vara trösta. Det är otroliga stark tröst i oss när det hänger bär i ögonen hvis man tror på att det är ett liv och på en himmel. Du läser ut uppenbarelserna, det sista kapitlet. Här ständer det är att Gud skall torska kvörst har av egen torra. Kan du se att alla sorger, allt det blir inte borster men på andra måter så blir det upptidget ut i sälarna som fyller himmelen så det blir gott så att som ser ut det. Att det är verser som vi citerar i uppenbarelsen, där finner det då i Gamla testamentet, det sänder Jesajas kapitel 25. Här sänder Herren skall torska taren av kvar en anlite. Det sänder Jesajas öntrush att det som citerar i Johanne, anti-herrans rumar, här säger han, för att trösta allt det som syrka. Så att det är tankarna är och annars som hållt allt här vi att de så fram mot det god skulle ändlösa Israel. Tröst Israel så det där. Säl är då hennes backför till det skulle arva görarna. Att det så att det var på annan mat hvis ett personliga upplevelser så skulle det vara sälar de som har spuskar allbor alltså. Så de skulle få en knocka alltså den som inte första mölle hur man några tätt alltså så en kick för skit i gräs och då det här är man alltså upplevelsen när löven är att det här alltså man tråkas fram med så för man skjut så kommer Jesus ser och säger akkurat över det späk för det är han som tryner rätt och han som för undan han som inte kräver sin rätt han som inte tråkar sig främst det där späk för att det år som är att vi år över späkelier och späkor emjokor så alla inne späk för dem. De som ikke tråkar sig fram att sin rätte. Hvor är det selv? Hvor skal det vara gott att dem? Jo, de skulle arva jörerna. Och det här,
Jag tycker vi att det kan märka och han grubblar märking alltså land alltså att sista ända vill gott här i Löven alltså man kan se snävast uppfattan av hesen Löven att det sista ända så betälda sig att göra som Jesus säger av deras backför. Men jag tycker att det är ösne antal i fångar i vojaste märking. Att det är också hur det fotla manna löv och in i det eviga så ska det vara gott så att höjmon spack för och du skulle arva görena. Det först att du som tjej var. Här ständer det där. Men in i Eimjok. Hej skulle arva land. Så tar Jesus ständer här och pratar. Och det lever så jävla revolutionärt. Som det kan nytt. Och det var offeren av det som man hörde. Så stod han faktiskt och gav dem små citater på så gamla testamentet. Drippande i nio alltså. Omarbet in i sig själva kan man säga. Själ de som hunkra og tista etter rattvise, de skulle være metta. Hunkra og tista, så det hva det er. Det er man har Facebook, man kan lika, nu kan man säga görster och så tar och ja, men man kan like också som en dam där. Så jag kan säga yes, jag ser han säljer det som lika rättvise. Det är rymliga negg mer än det som man säger. Alltså hunkra och tista. Det är näka som jag var som näkar in här näkan man har prövat. Att hunkra. Ja. Inte jag finns äta och gärna vik. Att tista. Och inte jag finns dräcka ut 2 dagar eller ett annat. Då hunkrar man. Då tistar man. Det är att näka så till en desperat känsla som är på och pura främmande. Så Jesus säger själv dig som har hese här desperat och känslorna efter rättvise så det är om att dodja. Gott jag tar emot sidan. Själv dig som hunkrar och tistar efter rättvise. Och rättvise här det mest inte alltså hade inte det fjällabratkan är inte politiska tankar. Det handlar inte om säljer dig som verkligen inte så här förjar skulle vara skipa rättvist eller som säljer dig som strujar för att det ska vara rättvist i Afrika. Så det är ösnen jävla gott men det är inte det som man snackar om här. Det som man snackar om här till personlig rättvise. Det är över upptisen av mitt liv är så som Gud vill ha det vara. Att det är god ser nere med så ser han en rättvisan person eller till att inte så här lot i Guds rättvise. Han som hunkrar efter Guds rättvise. Inte så här vi en desperation som han som inte finns att dräcka för det är. Vill komma in till det här. Han får sig en god spyrja så som man åkte för spurningar då. Och så hatta skoft eller inte hatta skoft. Alltså hver gång grönsen kan man eller kan man inte. Att det här, jag kan helt till kan man är linjen här eller kan helt till ska man lösen minne. Fjällapräkan hon är ju vad det är uppe i scenet. Han som hunkrar och tistar efter rättvise. Han får ett stickne till allt som bara alltså följer närskast att i önta. Träcker han sig att för att kväppe så vitt som om att det skiter och ungfolk tejer och det är min erfaring lön. Ungfolk är mer idealistiska än omfolk. Som man ser mer så blir man skuffar och tänker och hjörne brunas det av. Men Herren Jesus, det som man sätter fram här, det här är idealism. Och han säger det är gott så tar som tror efter det högsta och det bästa. Och det första att det gamla testamentet så särskilt det han säger att i Moselåna att människa lever inte bäst av breje men av kvar en år som gånger ut av mun i Herrans. För vad är själ är det miskon som. Det är skulle finna miskon. Och miskon, det är miskon. Det är motsatt av hävn. Det är motsatt av att hävna sig att övot. Onkel är uppe på borg och stanna. Han är uppe på borg att jag skulle vilja slia han eller hävna mig. Men det ger inte det. Jag visar miskon. Det är ganska bra upp att det bröjar mästring. Så vi känner att det sövn om den samvetskofotla samverjarna. Han kom här och han fann en man som heter Ringt. Han visste ju om miskon. Han tog han till sig. Kärlöjt och fyrirgövning. Det är alltså, det ligger i chattnen av lärarna om Jesus.
och miskunna till ta klarar man att vara gåvor vid dig som inte är lätt att vara gåvor. Ta klarar man att säga att han har uppe på att möld ringt och blå kältar, men det här färg är inte att göra. Jag får vara gåvor vid han. Det är det som är miskun. Och Jesus säger, säl är det miskunskap. Det är det skulle själv finna miskun. Och här vers i Jakobsbrevet som är ramas och elever, det ständer att domaren är honom miskunnsamur. Domaren är honom miskunnarleiser som ikke har vist miskunn, men miskunn stod i djärv upp med domen. Så han här, alltså jag är tankarna, jag klarar det. Tar sidan också okomfortabelt vid så nära att som Paulus säger om att man vill rätt och skörda trick för ögonen, nu knappt ska man inte få miskunn hvis man själv har vist miskunn. Jag var inte säker, jag är också man ska tänka det så jävligt ut till kanterna där. Men Jesus säger, vi måste ta det här allvarligt. Att i rujt himmelrujt hangt det så i samma att god viser okkur miskunn, og så må vi også vise øre miskunn. Hvis vi ikke er i stand til å vise øre mennesker miskunn, så er det større spørsmål om vi altså evigslere pastor av rujt himmelrujt. Så livet vi det ødelen for ikke som man vet pastor av tog. Klarer jeg at elska deg som er elskelige. Sjæl er det hjertarøyne. Du er det skulle så ikke god. Gott jag tar emot som blir hjärtaröjn. Det skulle få det här. Att det här må vara den största upplevelsen som en människa kan få. Man faktisk älskar färdas då. Turism och jag färdas nästan. Man syns inte mer att sucha hattar. Se Petra och Jordan och otroliga veckor då. Och se slotten i Tjeckoslovakien. Tjeckoslovakien. Det är en jag säger att aha. Så sier Bibelen at det er en sjøn som bojer som en menneske. Det er den største sjønen av ødlom sjøn. Det er så ikke god. Det er den som skapte heimen. Og da du leser Gamla testamentet, så skifter det i middelen sånne merkelige søver her som det sier at det blir til så ikke god. Hvis man ser god, så står en dørmann. Og så lykker alle søver om folk som ser god. Det er greier så jo. Og kanskje så om så jo. Og det tror jeg at det er paradox. Det burde ikke bort til at se god. Men Gud, han ger människan till lyft, till hjärtaröjn. Det skulle släppa sucha god. Och att det här finner du i Gamla testamentet och först särskilt att det håller man här, Salm 40, så det kvörska för nian av fjall herrans. Han som har röjnar händer och rönt hjärta. Du kan läsa det själv att komma hemma. Eller du tar Salm 11, här ständer att hins han hjärsta i, han ska sko arsen herrans. Och som hållt och finner i Salmen som säger att det ska mättas och switcha till och Salmen 2:4 i ambitionen att Salmen tyst efter god. Alltså det här är ett lyft som är till lockarna. Alltså det största upplevelse av ödlon. Det ständer i boje till dig som har ett rött hjärta. Ödlens tingen hänger samman. Jag har rött hjärta. Det är det som hunkar och tyst efter rättvis. Ja. Det är allt så gör det samman. Så alla dig som får fri och lä. Så det skulle kallas bøtengods. Att kallas bøtengods, att det är mest så till att god kännes vid oss. Det är mest det är Johannes evangeliet så är det att man är född av nutchen och god. Ja, men det är mest rösning är att du också höjer till god. Det är mest att god kännes vid oss. Det är så inte sån, men också så säger han sån mun i ögonen. Det är inte fullständigt avbörd. Och så är det ett annat vid sonen som är. Och mer till det vid lujtjast. Det är papianser. Och tar man är bötgods så betyder det att man lujtjast gode. Man hever tar egenlögarna. Näkrar av egenlögarna och gode. Och den egenlögen som man tar fram här. Det är det här att få fri och lä. Se alla de som får fri och lä. Det är det som kallas bötgods. Och att få fri och lä. Det är mest i sig själv att det landar vid att vara fria eller som så. Alltså, det är inte det som ligger ut i att sälja det. Det är fria eller det är apatiska eller något sånt. Det är inte det som ligger i det. Det är en mycket mer aktiv insatser. Själv är det de som får fri och lä. Det är att föra in i en konflikt. Det kan ha en stor personlig kostnad. Hvis du varst att två folk två systrar eller att
två bodjar eller två gamla viner är blivit futchen där. Ja? Så tänker man, alltså den naturliga människans led är att man dräcker sig åter ja. Att blanda sig på i så får man ofta. Det gånger ångte väl, ångte illa. Så man prövar att blanda sig på och hjälpa folk. Det är inte alltid där väl upptidigt. Men Herren säger själ är det som tårar. Själ är det som får fri och det som tårar att få på i. Det som folk klantrast och viska till att få fri. Och det här är inte några naiva tankar om att så är det inte stroj till i världen. Det är nettopp till att stroj är i världen. Och Herren, han säger att hej som bidrar vid det gåva. Vi har fått stroj borstor. Och det är helt från mikronivån ut i familjen, alltså ut i bygden. Och då kan också akkurat land i ösnen. Hvordan stroj är det inte. Ja? Folk klantrast och strojast och råpa och skälta om det ena och det andra. Och det först långt ut i världen här är det lite vi har tagit och råpa och börjar och vapnen kommer på i. Och ju här man råpar ju större på vapnen vara. Och Kristus säger själ är det som får fri och lä. Kvui? Det skulle kallas bödgods. Det är lujast gode. Herre Jesus han gav oss alltså att läraren Jesus det är inte det att hon är naiv och orealistisk. Det är ärastan så säger han att först han säger jag tror jag läser det kan nu. Matteus 12 han säger att så länge som upp till konstanter håller fri vid alla människor. Vi kvart ber till. Vi kvart kommer till ändan. Men de som röjna att hålla fri vid andra människor. Det skulle kallas bödgods, det är lujast god. Och jag spyr mig själv om vi täcker det här seriöst nog. Alltså tryggvande folk i förrjun. Seriöst nog att de som lujast god, det är de som virkar för fria med människor. Så den nästa särskilt de som är ätsökt för rättvis skuld. Då är att rujtje himmelrujtjes. Det särskilt det som är sökt för rättvis skuld till rujtje himmelrujtjes är torra. Alltså god och rujtje hansare är lön för de som tryckva att han är. Och den atterherer att han rättvisen som talar vi om här på det som är ätsökt för rättvis skuld. Det här är inte spurning om att färger skulle man ha rättvisa domare, rättvisa lover i färgen eller att det är väl orättvist i Afrika till att det släpper inte sälja sin ting för rättan pris och så blir det för det här är ett annat slag rättvis. Den rättvisa som man talar om här på det är personlig rättvis. Det är spurning om att vara vid god och höra till god. Och det har kristna folk uppleva om alla tog att det häver en kostnad att känna sig Herren Jesus i livet. Och han har mynden som jag har här. Hon är från Nutjärtoj, hon är ur Irak. Så det sett och den är bokstäverna som i hus. Att det är ett arabiskt N. Ständigt för nazareare. Det är mest kristen. Mest det att det är mest av det hus jag har. Här bror kristen inne. Vi får hävna någon av dig. Det här är det som Jesus då säger. Själ är det som är ätsökt för rättvis skuld. Tog rujtje himmeludges är torra. Det var så i hesen löven om vi hade ätsökt. Och det skulle ha det ringt. Men de skulle öja det som är mänkan större. Rujtje himmeludges. Det kostar. Jag vill inte höra någon. Och det att vill inte höra någon till er inte vara en öjnabygve. Man är en ver. Mittlen andra människor. Här som man må ha till röjar att jalta en pris. Och ut i hemmen här är det akkurat bröder och systrar som jalta en högsta kostnad. Det är färre ända ut dejan. Jag tror mig för Jesus. Vi kan pröva ett drömfällskap som heter Open Doors. Som är nekva om att det är. Vi kan pröva att hitcha tar hemma så ja. Man kan också av Facebook. Man kan ställa sig in till att få att ta tog in till Open Doors. Det är alla togna. Om alla har med kristen folk som är ätsökt. Ytla vid färre. Ja. Så det salt och ljus hemsens. Nu är han liksom liver vid sig alla prusarna och så rundar han det av på ett. Vi säger att tid lär sig varandra. Det är så versen ger. Han får samma lukt något av salt. Och salt, det här är klart det heter det hörst ofta för. Salt, det väljer med råte, salt, smakar väl, salt. Det är i gamla cementet så är det mynta och vursdom. Han säger tid är ju hese tinchne. Och så säger han, men hvis det är salt, inte saltmor, vad ska man så bruka det till? Alltså man kastar det bort, det är ju pura absurd, alltså salt kan inte vara så här.
Alltså salt i sig själv, hur kan det inte vara salt? Det är ju meningslöst. Det är förklaringen här är att det är nog hött och så salt som har grivit upp. Som har blandning av salt och sant och så. Saltet var vaskat ut så bara sant och rätt. Det ständer ju sig absurda situationer. Vad ska du göra via salt som inte är salt? Man brukar salta ting. Hur ska man få att det salt som 80 över salt? Det är görligt. Och sen säger man att hvis tid inte är det som jag har sagt det skulle vara. Vad ska man så bruka det kan till? Hvis tid inte är det ser tingen här. Vad ska man så bruka det till? Utan till borste kastelse säger han. Och så ser man luktar han det ösnen vi ljus. Vi bor ju i en fjälle och vi är så individualistisk. För vi får öla köta också this little light of mine. Och så lite ljus. Och så är det vidare så lite ljus som lyser upp mörskron. Och till en grafittmynd. Men till inte ta mynden som är här på. Ta mynden som är här. Till du särskilt en boi på en fjälle om kvälta. Och en rikva ljusen. Mister som du är. Du får ordentligt nå för en igen här på. Det är gott av er. Man blir driven in till fällskapen av lärsvän. Det är tryckvandes hemman. Det är akkurat som höjter och fjolkor och bojor. Och så ständer de ut i myskren och ser att det här. Och följer, är inte mer kom här. Säger han. Det är inte att sätta det under en spann och gå med sig just. Man kan lära dig vara könliga så att det kan komma och vara sikna i här punkt. Du ska slå till av hända bibeln. För de senaste versen. Allt det här vi är såna själ och prysan och det är övot och det är paradoxala. Det bygger och några tankar om att ha en himmelsk färg. Det är här som mynterna här. Det här är på appen och det är batten. Ja. Alltså, det bygger av en färtan av god är en färg och han har en omsorg för sin bötten. Och han säger, ja men det vet jag ju själv. Alltså, så sonen inte att det kommer bil och mät så ger de inte gråta detta. Öll folk är gåa som bötten och passar på att jag som är sjuk det såna annat men ta det är som det öra vara så är öll folk gåa som bötten och passar på att han säger att så mycket näck för mig så för god av er gåa vid dig som bia han om hjälp. Och är klar över det hvis tid ser at det kan överföra sin här själva prysan och spyrja det kan 8-4 annat till kvar är i mundlater är så vet hvis det är som kommer mer så följer man alltså öllast 80 år sån här. Ska man så kasta fraser? Nej. Det är grund till hon i fjällabrättningen. Hon är inte att de som inte klarar liv upp till ett eller annat avvist stöja så blir de räka i och kunde inte bruka sin läkande. Grundstöj är det här att säl är de fatak och i anta. Alltså de som suttja här så tingene klarar de inte. Gott så tar man. God kommer in utan ska hjälpa dem ut. Säl är de som hunkrar och tist efter rättvis. Jag har själv inte klarar det själv. Ja. Det är god kommer in och ska få att det här viskan ska hjälpa det öknen. Och är det stan att här akkurat den här bönen är som vi läser i kapitel 6. Akkurat den här bönen och är känt i samband med det att få hela antan. Och han säger att det är god att förälder geva sådana bötten och gåting. Ska god så inte mänka mår geva sådana bötten hela antan så tar liv upp till dessa tingene. Och han säger att god han är så gåvor att sammanlukna vid han så är vanlig förälder nästan önt. Så gåvor är goda, så länge bättre är god. Ja, jag har alltid tacka pausen nu.